I den här filmen tar vi företagsrådgivare upp några tankar och tips som vi tycker är viktiga i samband med investeringar. Som lantbrukare kommer du på många idéer när du går hemma och jobbar som du genomför, och sen så utvärderar du dem för att se om de har fått önskad effekt. Du kan hämta idéer från dina medarbetare eller från rådgivare som kommer och besöker gården. Du kan också hämta idéer från andra gårdar och se vad de har gjort för någonting för att lyckas. Eller så kollar du på dina nyckeltal och utvärderar dem. Och för att få perspektiv så kan man då jämföra sina nyckeltal med kollegorna i branschen för att se vad är jag bättre eller sämre på och vad finns det potential för utveckling. Då och då blir de här idéerna som du kommer på av lite större karaktär. Det kan handla om att du vill byta driftsinriktning eller göra ett stallbygge eller liknande. Och då blir den här analysen av gårdens situation extra viktig. Framförallt så kanske man behöver kolla på olika driftsgrenar om det finns sådana i verksamheten. Så man inte väljer att expandera en driftsgren som inte är så lönsam. Utan att man satsar på det när man tjänar pengar. Ett företag består av väldigt många olika processer och dessa kan man alltid förändra och effektivisera genom små ständiga förbättringar. Men i samband med att man gör en stor investering och stora förändringar i företaget så är det många olika processer som fastslås och som sedan är svårare att förändra. Och där hänger många kostnader och intäkter med. Därför är det väldigt viktigt att man räknar och har en bra plan i samband med större förändringar och investeringar. När du gör en större investering kommer banken vilja se genomarbetade kalkyler från din sida. Men det är minst lika viktigt för din egen skull att veta hur lönsamheten och din livssituation kommer bli framöver efter att investeringen är klar. Se banken som din samarbetspartner och ta kontakt med dem tidigt när de får idéer. På det sättet så kommer du kunna få mycket stöttning från deras sida och det skapar också väldigt mycket förtroende. Ett stallbygge kan aldrig ses ensamt utan det ingår alltid i någon sorts större helhet. Det är ju allt från på din egen gård, alltså det här bygget, utökningen du ska göra kommer påverka din växtodling. Hur hänger det ihop med din maskinpark? Vad behöver du göra för åtgärder där? Allt det här behöver falla på plats för att det ska bli bra. Men vi har också andra externa saker som kommer in. Inköp. Var kommer du att få dina material och varor som du behöver in till gården? Och hur ser marknaden ut där? Hur får du tillgång till detta och vem ska du handla av? Sen har vi försäljning. Vi har ju grejer som ska ut från gården. Vem är det som ska köpa? Vad är det för köpare som bor här borta i någon sorts industri? Hur ser balansen ut mellan dig och dina köpare? Vad har du för möjligheter att påverka hur din situation blir framåt, hur priser utvecklas, vem sätter prislappen. Men glöm inte också att från den här industrin så går dina produkter vidare till någon form av slutkund. Pratar vi livsmedel så är det en person som ska äta eller köpa, konsumera det du har producerat. Den här personen har ju massor med tankar, åsikter, känslor kring vad du gör här. Hur passar ditt nya stall in i den här personens tänk? Hur kan ni kommunicera med varandra? Gillar de det du gör, det här stallet du planerar? Det här måste ni ta med i tankarna också. Sen finns det en massa begränsningar. Och begränsningar är jätteviktiga att ta hänsyn till. Så runt dig så finns det gränser som säger att så här stor kan jag bli, så här långt kan jag gå. Allt ifrån vad har jag för tillgång till areal, vad finns det för möjligheter utifrån den plats jag befinner mig i, men också miljömässiga begränsningar, klimatbegränsningar och sådär. Gränserna är superviktiga att ta reda på var de är någonstans. Sen har vi en lite ny faktor som kommer in här också och det är ju någon sorts ändrat klimat som vi inte vet så mycket om i nuläget, men vi vet att det är på väg och det kommer påverka oss. Hur står sig den här investeringen jag ska göra, kanske för en lång tid framöver, när klimatet förändras, vi får varmare somrar, högre temperaturer, mer nederbörd under korta perioder.
Det här är en ganska komplex bild som vi ritar upp. Och det är massor med pilar och olika saker som påverkar och då har jag ändå inte fått med allt. Men det är så här er verklighet ser ut, eller hur? Allt det här måste ni på något sätt kunna fånga in för att kunna fatta bra beslut. Den här komplexa verkligheten som Susanne beskrivit kan man sammanfatta i en så kallad SWOT-analys. Där går man igenom vilka styrkor och svagheter som finns på gården, men även vilka externa möjligheter och hot som finns. I samband med stora investeringar och förändringar i produktionen så är det väldigt mycket att tänka på. Och en bra checklista för att hålla koll på allting och bli nöjd med resultatet i slutändan är den här checklistan för växande företag som du hittar på vår hemsida. Den innehåller smarta tips och saker man ska tänka på för att bli nöjd genom hela processen, från förstudie till färdigt stall.